Ja, det är en stor trend som går över landet och man kan väl säga att den kan kallas för vegantrend. Det vill säga att allt fler, framförallt unga och jag skulle säga kanske med betoning på unga flickor blir veganer. Men man måste kunna en hel del för att tillgodose sig allt det där man behöver och då har jag tagit till min hjälp Maximilian Lundin som är krögare på en krog som heter De Plant. Mm. Och den är vegan eller vegankrog. Ja, och sen Sara Ask som är dietist och har inriktat mycket på unga och med barn. Alltså, om man först bara definiera vad är skillnaden mellan vegansk mat och eller vegetarisk mat? Ska jag svara? Ja. Ja, men veganerna utesluter allt från djurriket. Alltså även honung och andra djurderivat. Mm, mm. Mm. Så inga mejeriprodukter, inga nej. ägg, inget kött förstås, fisk. Och du är ju nu naturligtvis vegan, annars hade mm. du kanske inte blivit så intresserad av det Men du har inte alltid varit det. Nej, nej. För det är olika skäl varför man blir det. Vad, vad är ditt skäl? För, för mig var det först och främst en gastronomisk utmaning. Mm, det är det ju, vill, ju verkligen. Ja, jag ville se hur... Hur kan man laga mat helt utan animalier, så att det går att och, och servera på krogen mm. och inte de här vanliga slentrian mm. Så det var, det var tändande gnistan. Mm. Men sen så när jag då läste på läste kom då hälsoaspekten, sen kom aspekten och sen djurrättsaspekten. Mm. Så var... Om man tar unga tjejer, för jag tycker att jag hörde er överallt mm. att det är de främst som börjar. med det här. det vad är, vad är det viktigaste att tänka på då när man går från den här den vanliga blandkosten till vegansk kost? Jag En av de allra viktigaste sakerna att tänka på är järn. Eftersom man som ung kvinna, eller som eller menstruerande kvinna, även äldre kvinna, har ett väldigt högt behov av järn jämfört med andra. Rekommenderat dagligt intag av järn är högre än för andra. Och där är mycket järn i baljväxter, i nötter, frö, fullkornsprodukter... Jag tror till och med man måste att säga, vad är baljväxter? Ja, är mm. Bönor, ärtor, linser, mm. tofu, sojaprodukter. Ja, mm. Där finns det järn. Problemet med järnvegetabilier är att det är svårare för kroppen att ta upp. Så att, eh, Det är bra om man äter något C-vitaminrikt till. För det mm. Samtidigt som man äter då ballväxter så ska man äta något C-vitaminrikt. Kanske avsluta med den här apelsinen. Mm. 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 Och sen vet jag att vi pratade om, vi har ju pratat tidigare om D-vitamin som mm. väldigt många lider brist på i det här mörka landet, mm. eller den här mörka årstiden. Då äter du extra? Uh -oh. en alltså det räcker inte att äta... Vanlig vegansk mat, helt enkelt? Jag tar en D-vitamin under de mörkaste mm. ja. månaderna på året. Och Vad tar du mer? B12. Ja, för Det hör man hela tiden. också. Ja. B12 och D-vitamin? Det kanske man inte kan få naturligt. Tillräckligt. Nej, inte vara helt säker. Det finns ju många produkter som är berikade med B12 och d alltså veganska produkter Men för att vara helt säker på att man får tillräckligt mm. så tycker jag det är bra med tillskott. Men äh, Max, kallar det lite enklare. Mm. Mm. <laughs> här står jag med hamburgare framför mig och när jag direkt kom in här så kände jag direkt att det luktade som kött. Men det är det ju inte, förstås. <laughs> Nej. Nej. Ja, det är ett väldigt äh, ett smart, äh, sinnrikt recept på en burgare som är grym och neutral i, sin, neutral i sin smak, fast ändå liksom ger den här goda känslan. Mm. Av att Det, det smakar som en riktig burgare. Mm. Och då kan man se den här, va? längst ja. fram. Ja. så ligger det en burgare som faktiskt ser ut som en burgare. Vad är det för något? Det är gjort på svenska ekologiska kidneybönor mm. från Öland och sen är det ett fullkornsris från Italien mm. som jag har kokt och Ta har på ett väldigt speciellt sätt. Det tar ungefär tre dagar att göra den. Tre dagar att göra ja. den? Okej. Okay. Man rör ju inte den i tre dagar men man tillför lite gastronomin under tre dagar så kommer mm. det fram en produkt som är så Varför idag. luktar det kött? Är det kryddningen? Det är vi är så vana vid ja. hur hamburgare ska lukta. Nu är det nog en kombination här för det finns också lite stekt lök i, det finns lite gratinerad väggost också med mm. här men det, hamburgare smakar ju ofta i den här stekta ytan. Mm. Alltså, själva köttet i sig har inte så här superstark smak men just den här stekta, grillerade ytan mm. framhäver någonting, så har Jag har hållit en smaksättning som ska nästan efterlikna det, fast ändå vara sin mm. egen grej. Om du, det där låter tre dagar för att göra en där, Det kanske inte man mm. kastar sig över i dag. Men du har tagit mer annan mat. här. Mm. Om du skulle göra någonting som man direkt känner när man kommer hem... det där ska jag göra ikväll. Ja. Vad skulle du välja här då? Då skulle ta den här kikärtsplättan här borta med pesto. Ja, den står längst ut här. Vi ska peka ja, så vi fångar upp den. den. Är, ja. Kikärtsmjöl är ju bara det är bara att gå och köpa. Kikärtsmjöl, kikärtsmjöl, ja. Det kommer mer och mer och användningen av den är så otroligt universell. Mm. Du blandar den där, ungefär samma tjocklek som en pannkaksmätt, bara behöver inte mäta ens. Vad har man mer då än kikärtsmjöl? Och vatten och salt. Ja. Sen är den platt. plätt. Okay. Sen från den kan ja. du utgå från Gör precis vad som helst. Du kan Aha. ha i rivna rödbetor, massa spenat. Den där innehåller väldigt mycket protein också mm. så den är ett bra komplement istället för att äta de här köttbitarna. Mm. Och så är det fantastiskt gott. Ett mm. mm. kikärtsplättar är Man känner det här Man känner slänga sig på det på ja. Äter du veganskt själv? Det händer sådär. definitivt. Flera gånger i veckan, Men du är inte antagligen. strikt? Sådär. Nej. Jag mm. äter framförallt vegetariskt, och vegetariskt, och fisk ibland. Mm. Mm. Det är några grejer här som är bas och viktiga. Det är bönor, mm. ser man. Mm. Eh, vad är det mer? Det är frö. Ja. Eh, och så quinoa, eh, till exempel, också med mig. Mm. Eh, och Det där är ju... Det där är ju Utbudet som man går på, mm. det är många som frågar mig, liksom, det är inte svårt att laga mat när man mm. har valt bort massa saker. Vi har ju valt till. Okay. Det finns ju 60-70 olika sorters ballväxter och gryn att välja mellan. Mm. Det är ju oändliga kombinationer. Och det finns faktiskt i varenda mataffär numera om Absolut. man tittar. och då funnits det länge. Mm. Och då använder du det ungefär som man använder ris eller potatis eller något som tillbehör helt enkelt. Ja, vi olika mm. blandningar för att få ihop mm. rätt kombinationer. Tycker du att det är svårt, du som bara är bland? Nej, jag tycker inte det är svårt. Jag har nej. gjort flera vegetariska kokböcker, så ja. att det, det är mitt liv. Men eh, möjligen, nej, jag tycker inte att det är svårt. Jag tycker det är gott att äta, framförallt så en... jag tycker att det är gott. För det har blivit ett sådant utbud nu. Man känner varenda liten affär så kan man ändå hitta mycket av det här som, som vi har här mm. nu. Solrosfrön brukar man prata om. Ja, mm. det är en bra källa till de här fetterna som man behöver ha i sig. Mm. Och en fantastisk smakgivare. också. Mm. Blötlagt eller man det hårt tillsammans med kapris ger mm. lite baconsmak. Mm -hmm. ja, det, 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 jag har precis bara själv, som, som en professionell utförare av matlagning skapat på ytan vad man kan göra. Mm. Och jag har ändå varit kock i 23 år. Um, och jag, har, jag känner att jag har så otroligt mycket mer kvar att ge. För det är så med De här kända kockarna säger de alla att idag så kan man inte bara kunna laga som vi lärde oss. Utan När det kommer restaurangkunder så krävs det mm. att man inte bara har en vegetarisk rest, utan det finns mer. Ja. Mm. Ja. Det, det måste utvecklas. Vad, vad är din specialitet? Vad brukar du laga? Jag tycker om att göra kikärtscurry med jordnötssmör och kokosmjölk. och sånt, så att det blir lite matigt. Mm. Jag tror Många tänker sig att man inte blir mätt på mm. vegansk mat. Mm. Det blir man definitivt. Mm. Ehm, ja... Och bollar. Solrosfrön använder jag också. En hel del. Mm. Det innehåller en del järn också. Mm. Apropå det. Mm. För det är viktigt. och Det har ju också antagligen, det måste man lära sig, helt enkelt, vad man behöver. Mer än man kanske har behövt göra om man äter traditionell mat? I, I början så gick jag, jag gick på det, jag tog en, en tom anteckningsbok och började anteckna allting jag gjorde. Och då kände jag att jag måste lära mig om varenda en närings, eh, näringsämne. Men sen efterhand så märkte jag bara att om jag bara äter varierat och mm. infattar liksom, jag delar upp det i tre delar en tredjedel baljväxter, en tredjedel kolhydrater mm och så nötter grönsak, grönsak och så då nöt och frön. Och bara låta det snurra och rotera. Och det har mätt. vi skrivit upp här. faktiskt. Ja. Och det håller du med om, Sara? Att det är det man behöver komplettera med. Ja, i, i grova drag. Mm. absolut. Fullkornsprodukter är mm. väldigt mm. bra. Mm. Som ett komplement också när det gäller protein. Att Det blir mycket protein via baljväxterna. Mm. Men de aminosyror som baljväxterna inte kan... Ge, finns i till exempel Och vad är fullkornsprodukter. Eh, havregryn, eh, alltså, pastabröd, mm. ris, bovete... Ja. Quinoa? Nej, det Nej. räknas mer som åt fröhållet. Mm. Det är mer än frö. Och nötter har man ju talat om hela tiden. Ja. Du, vad har du mer här? För det här är... Det där är ju, jag, jag är inte så stor för friterat. Nej. Och det, här, det här är då istället för pommes. på min restaurang. Mm. Då ångkokar jag potatis, svensk kulpotatis. Mm. Ångar med skal på för att få maximalt med näring och smak. Och Sen så har jag gjort en krydda som där vi rostar 80 olika kryddor på ett speciellt sätt. Mm, okay. Vänder det med olivolja så att det får en mustig smak. Sen är det en eh, råkostsallad på helt utan smaksättning, och så lite major. Men Om man nu ska översätta det till att ju kunna göra det hemma. Mm. Rostar man kryddor så får man fram en högre smakkänsla? Ja, ja. och du kan förändra karaktärerna. Mm. Jag har ju massor med matlagningskurser, och då har vi flera segment. Här alltid propagera för att köpa hela kryddor. Mm. och, och Värm dem eller rosta dem. De får mm. olika karaktär. Du kan få ut tre olika sorters smaker bara på svartpeppar om du använder dem på olika sätt. Och hela menar du att det är hela korn? Helt ja, exakt. Det. Ja. Ja. Mm. Du, jag får i örat, de är så intresserade i kontrollrummet. Hur gör man majonnäs utan ägg? <laughs> man, använder, man kan göra på sojamjölk eller på Och Sen så bara väger man ut på andelarna och stavmixar Det tar ungefär fem sekunder. Okej, okay, det lät väldigt enkelt, men mm. det, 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 det är det alltså? Ja. Det gäller att lära sig ja. de här olika... För du, Som du visade här så behöver man bara kunna några grejer och sen kan man laborera med dem. Ja. Ja, vad är, det för, är det något särskilt att tänka på när det gäller barn? Ja, Det är mer att tänka på när det gäller barn generellt, alltså människor som växer, även ungdomar. Mm. Jag tänker Kalcium får man inte glömma bort. Att om man väljer att utesluta mejeriprodukter eftersom Ost, mjölk, yoghurt sånt, bidrar med mycket kalcium i vår mat. så behöver man välja berikade havre eller sojadrycker, mm. inte oberikade. Så att det De står behöver... på att det innehåller kalcium? Ja. Ja. Precis. Finns det, det finns inte tillräckligt av det vi ser på bordet? Det finns en hel del. Eh, sesamfrö till exempel innehåller jättemycket kalcium. Mm. Men man får inte den här kontinuiteten. Det kan ju hända att man är jättesugen på grönkål och vitkål och apelsiner vissa perioder, men sen kanske man blir sugen på något annat. Mm. Så att jag tänker att just för att få den här kontinuiteten och, ja, mm. och även eh, lite protein, energi kommer den vägen. Mm. Så. Sen är protein sällan problem problem, om man äter ballväxter och, och de här olika sädeslagen. Mm, det är lite överdrivet. att att man måste äta. Jag vet att ja. Du hade någon tävling med någon, hade du inte det? att du skulle styrketräna. Ja, en kock... Styrketräna. Ja. Ja, en kock för, vi skulle vara för att vem, vem som först skulle komma upp till 90. Bara genom att 90. kilo? Mm. Då vägde jag 81. Mm, vi bara I äta, muskler? Ja, mm. bara äta, äta mer veganskt och träna mer. Mm. Och På tre, fyra månader så gick jag upp till 88. Mm. på bara genom träning. Du vann. Ja, det jag. <laughs> du, den här måste vi hinna med också. Vad är det för något? Det är också en annan produkt som jag är också väldigt, väldigt stolt över. Det är på svenska gula ärtor som det finns i överflöd från, från Öland till exempel. Mm. Och vi är bara vana vid att koka det med fläsklägg och ja, Men ja. här, på, här bakar jag den på ett speciellt sätt så att det blir som en kaka. Sen bara steker man den i stekpannan så blir den alldeles frasig. Det är så här matigt, god, härlig, nästan focaccia-fiskpinneaktig mm -hmm. smak. Och så en, en chili mayo, en ketchup utan socker, lite quinoa och en sallad. Ketchup har du? Ja, jag, kukar, jag ketchup. egen och grönsaker <laughs> okay. som sötman. Aha, du har gör eget förstås. Ja. Ja, det är ju jättespännande. Vi ska lägga ut eh, mm. dina recept, här för att jag tror det är många som vill lära sig det här. Mm. Och eh, som sagt, Man kan både härma, men man kan ju också göra något helt eget. Absolut. Efter härma. tänker jag kött. sådär. Mm. Men, men många det går av de här ju. recepten finns med i uh, boken Miljödieten som jag släppte med Daniel Öhman. Mm. Jag mm. har finns en receptavdelning uh, bara för uh, dressingar. Mm. Okej. Du får göra reklam för din bok också. Mera vego, ännu mera vego och mega-vego. Det låter bra. Ja, så det låter som att ni har mycket gemensamt. Och det är ju allt fler som, som börjar med det här, men man måste lära sig på nytt. Låter det som. Mm. Grattis i förskott! Tack, det tack. Står tidningen. Du fyller 40 på onsdag. onsdag. Mm. Mm. Yep. Blir det vegofest? Det blir antagligen någon slags vegofest. Ja. ja, vad roligt. Tack. Tack för att ni kom. och Jag tror det här är många som har lyssnat på.